Tjo, Amanda Lightfield här då. Det är så här att den 13 oktober kommer jag att hålla i en läsarträff. Där kommer även då Kim, alltså Brigitta Underhand och Esther Lightwater kommer att vara på platsen med mig. Så då kommer ni ha en chans att träffa både mig och Kim och då Esther Lightwater som kommer att hjälpa till. Klockan 16.00, alltså klockan 4, så samlas vi nere vid Morlands strand där fiskaren Mr. Cod har sin brygga. Det är han nya fiskegubben som, ja, ungefär om man rider ner vid Morlands championat så kommer man till hans brygga där. Där kommer ni att få ta bilder och samtidigt så kommer de som inte vill ta bilder eller de som inte kan eller de som kanske bara väntar på att det har lugnat sig. Så kommer Ester att hålla i lekar. När de som vill ta bilder då har fått göra det så kommer ni få ställa frågor till oss. Ni får ställa ungefär vilka frågor ni vill och vi ska försöka hinna svara på allihopa. Ja, efter detta kommer vi att rida en tur runt Jorvik tillsammans. Vi kommer inte rida in i gård då inte alla kommer in dit och inte Kim heller. Så ni behöver inte vara oroliga om ni inte kommer in dit. Men ni som inte är Star Riders kommer inte kunna följa med eftersom att ni bara kan vara i Morland och pynta. När vi har ridit den här rundan då så kommer vi att äta mat hos Barney. Och där kommer vi prata och umgås lite. Jag har ingen aning om hur länge träffen kommer hålla på utan det beror ju på hur många som kommer och ja, hur lång tid allting tar helt enkelt. Men jag hoppas vi ses där och att ni kommer ha riktigt skoj. Hej då!